All right. Good morning. Damer och herrar, idag ska vi göra lite what I eat in a day. Vad jag äter under en dag. Bulk edition. Alltså ett jävla skämt att jag blev anfattad av att hoppa ner i trappan bara. Men i alla fall, det som händer är att det är fredag dag. Och idag ska jag visa er vad jag käkar under en hel dag. När jag bulkar, när jag sagt det två gånger, men jag säger det en gång till. När jag bulkar, tjena. I våras är det en 60 dagar diet, en death. Där jag försökte bli så lean som möjligt, så shreddad. Tappa så mycket body fat, kroppsfett som möjligt under 60 dagar. Och sen under sommaren så höll jag det ganska clean. Försökte hålla mig i bra form och så vidare. Tanken var egentligen att fortsätta med det nu under höst, vinter. Och egentligen försöka vara så året runt. Tills jag insåg att jag vill lägga på mig lite mer massa. Och jag känner att... jag vill lägga på mig lite mer massa, lite mer volym. Så för ungefär en månad sedan så började jag hoppa på en bulk. Och för er som inte förstår riktigt vad en bulk är, hur man gör, vad det innebär och så vidare, jag kommer förklara den här videon. Och jag kommer visa hur jag käkar när jag är på en bulk. Nu är dags för första målet och det är frukost. Jag gör jättemånga olika typer av frukostar. Det finns säkert en 4, 5, 6 olika varianter. Jag visar det fett mycket på Snapchat, Instagram story, när jag sätter videos innan. Hur jag gör mina frukostar, vad jag käkar och så vidare. Det är gröt, det är smoothies, allt möjligt. Och jag tänker att idag kommer jag göra en smoothie. Let's go. Okej, så det är de fyra grejerna jag kommer använda för att göra frukosten. Jag kommer använda vatten också, även om man ser det som en ingrediens. Kanske, jag vet inte, är vatten en ingrediens? What the fuck? Den här videon är också samarbete med Gymgrossisten och deras proteinpulver Star Nutrition som jag har kört nu senaste 2-3 månader kanske, tror jag. Riktigt nice, och det som också är väldigt bra är att de har instant oats. Och för som inte vet vad instant oats är, så är det nermalt havregryn till pulverform, vilket är sjukt, sjukt nice. För som brukar göra så här shakes, smoothies och så vidare, som häller ner liksom havregryn, alltså fiberhavregryn eller bara vanligt havregryn, alltså gröt liksom, i eran shake, vet ju att det kan bli onice, att det blir liksom verkligen så här, vad ska man säga, klumpar i det. Det här blir inte så, det här är liksom pulver. Du kan göra eget sån här nermalt havregryn, alltså pulverform, om du tar havregryn och bara mixar själv. Det blir inte lika bra och det tar väldigt lång tid, men det går att göra själv. Jag tycker det är nice att bara ha en sån här påse, så går det mycket snabbare och man vet att det är bra liksom. Vi har även Whey 100 från Star Nutrition och det är i smaken av Double Rich Chocolate. Den är riktigt nice att dricka. Dock tycker jag att vaniljsmaken är bättre till smoothies, men jag har druckit upp den. Jag har käkat upp den. Vi säger båda sakerna så blir någonting av det, tror jag. Vaniljsmaken är slut, så jag har bara Double Rich Chocolate kvar. Den är också väldigt nice. Bär, så har vi en mix på jordgubbar, svarta vinbär, röda vinbär och hallon. Se till att de är frysta också, för det är det här som gör så att själva drickan blir liksom kall. Okej, så nu kommer vi till det här hur man ska göra den här shaken. För jag skulle säga att det ändå är relativt viktigt att du börjar med bären. Jag brukar freestyla det här, men ungefär 100 gram blir det. Nu vart det lite mer än 100 gram, men det gör ingenting, för bär har inte mycket kalorier i sig, kan jag säga. Sen är det också så här att vi är ju på bulk. När vi är på bulk, då är vi liksom ett överskott av kalorier. Det har varit skillnad om att vara på en diet. Då vill man ändå hålla sig kanske på, till exempel mig, 2000 kalorier om dagen. Sen kommer man använda kvargen. Jag kör på en mild kvarg vaniljsmak. Och det är 60 kalorier per 100 gram, vilket är fett bra. Och det vi kommer göra här är att vi kommer ställa den här. Vi trycker på 0. Så är det 0. Så allting vi kommer lägga in nu kommer den räkna i gram. Vi kommer ta ungefär, jag får se vad vi landar på, 107 gram kvarg blev det, nice. Vi går vidare till instant oats, alltså själva kolhydraterna. Här kör jag alltid 1,5 skopa. Jag brukar köra 1 skopa när det är på diet, men nu är det bulk, så vi kör 1,5 nu. Så en, så har vi 1,5. Proteinpulver, brukar också köra 1,5 skopa på det här. Så vi kör 1 och 1,5. Så här ser allt ut just nu. Nu ska vi bara toppa det med lite vatten. Se till så att det tar kallt vatten också, så att det inte tar varmt. För då kan den bli riktigt onajs. Alltså så här, en varm shake är inte nice. Ta inte för mycket vatten nu heller. Men inte för lite heller. Det gäller att hitta en bra blandning där. På med den här rackan. Bam. På med locket så att det inte flyger runt överallt. Skitbra, och så flyger vi. Dansans, känner jag mig klar och jag tycker ändå den där ser jäkligt bra ut, om jag ska vara helt ärlig. Nu är det så här, det här blir väldigt mycket. Så vi tar ett stort glas, ölglas faktiskt, men
spelar inte stor roll. Konung-shaken är här, damer och herrar. Nu är det dags att ta ett smakprov. Det gömmer sig ganska trevliga aromer den här, kan jag tänka mig. Så, skål på er. Oh, jäklar. Den här var fett bra. Riktigt grym. Ärligt, fett bra. Jag diggar den här som fan. Konsistensen var riktigt grym, alltså. Jag nu ser, men jag fick till det perfekt med vattnet. Det är det som är det kluriga. Tar du för lite vatten, då blir det nästan som en, inte som en glass, men ni fattar. Alltså väldigt klumpig. Tar du för mycket vatten, då blir det för vattnig. Jag, alltså, träffade den väldigt perfekt där. Och det där får man ju liksom känna själv. Det beror ju på hur mycket bär du tar, hur mycket pulver och så vidare. Curry och så vidare om du tar det. Men det här är min variant. Jag tycker den är riktigt nice. Nu ska vi räkna ut kalorierna och proteinet, fettet och kolhydrat. Som vi kan se i live som här som vi räknar ut, så är hela frukosten på 651 kalorier. Den ligger på 68 gram protein. Vi har 74 gram kolhydrater. Vi har 8 gram fett. Jag är nöjd. Jag tycker den är bra. Ni ser en bild på hur mycket grejer det är här. Bam. Har ni hunnit läsa? Under. Jag är nöjd. Det jag hade kunnat lagt till, som jag brukar göra vissa dagar, det är att lägga i en klick jordnötssmör. Jordnötssmör är fett mycket kalorier, det är bra fetter, det är mycket protein och så vidare. Jag brukar göra det ibland, inte varje dag. För jag känner att det kan bli för mycket, jag vet inte riktigt. Men idag fick det bli en sån här liten fruktig shake. Jag diggar den som fan. Har inte testat den här, gör det. Man kan göra det hur man vill. Alltså jag har 10, 15, 20 olika sätt på att göra den här. Det här är bara ett av dem. Du kan göra den på bara instant oats, proteinpulver och vatten, is, frysta hallon, frysa blåbär. Du får välja själv. Det här mango jag kört ibland också. Du kan köra vad du vill, hur mycket du vill, hur lite du vill. Så det är därför det är väldigt svårt att säga ett recept på den här. Det är många som frågar vad är recept på den här och så vidare. För det är så här, det finns så många olika varianter. Det är, jag vet inte riktigt. Alltså min favorit är väl egentligen typ vaniljproteinpulver, instant oats, vatten och frysta hallon, tror jag. Eller typ mjölk ibland istället för vatten. Det är det, alltså det är så här, det är svårt att säga. Men den jag sa nu, det är väl typ en favorit. Jag har inte frysta hallon hemma och jag har inte vaniljpulver hemma. Så det är lite synd. Dock, jag tror ni beställningar på G. Det här är min frukost. Och nu kanske ni tänker, vad fan sa om det blev ju fett mycket över. Och ja, det blev en hel del. Du på med det. Djur överallt alltså. All right, så vi ska hämta ut ett paket nu. Jag vet inte, jag hämtade ut 3 paket igår. Fick ett sms i morse att jag har 3 till hämta ut idag. Och det är knas. Där jag bor, så jag bor ganska så här, du vet, nära vattnet. Och på andra sidan vattnet så tar det mig typ 45 minuter att åka dit med bil. Men så här, när jag beställer paket så känner den av och den typ tror att det där är den närmsta macken och hämta ut paketen på, som är på andra sidan vattnet. Men kanske inte ni förstår ett skit av vad jag snackar om. Grejen i alla fall är att 2 paket att hämta ut som är typ 45 minuter härifrån. Egentligen är det kanske 5 minuter dit med båt. Men signalerna fuckas i luften. Så nu är paketen där och jag måste åka dit och hämta dem. Och det blir en liten roadtrip för att hämta 2 paket. Och jag vet inte ens vad det är för paket. Var är korven? Nej! Nej, då får inte komma ut. Här, gå in. Woho! Va? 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 Åh jävla, han bara kör. Tjena! Woho! Va? Nej, jag är ditt hundrat, Cornelis. Alla hundar älskar mig. Jag vet inte vad det är. De ska alltid upp på mig. De ska alltid... Kan du springa till mig igen? Och jag är liksom 100. Det är så här... Bra kombo. Nej, jag kan inte säga att jag är 100. Fan vad pinsamt. Nej, jag älskar hundar. De är jättefina och gulliga. Hej, Charlie. Heter han det? Det är en han, va? Det är en han. Okej. Okay. Sånt som... Länge sen. Det var alltså väldigt länge sen. Jag fick en kommentar igår om att vi ska fasta igen. Ja, det är så. Alltså helt ärligt, jag är down. Alltså det var inte så jättejobbigt egentligen. Vill ni ha en 72 timmar fasta av mig och Cornelis igen? Vi gjorde ju en 48 timmar fasta i somras. Vi käkade ingenting på 48 timmar. Vi sa, når vi 10 000 likes, ja, på den videon. Ja, 10 000 likes. Den har 24 000 senaste gången jag kollade. Åh jävlar, ja. Vi måste göra det. Då skulle vi ha en 72 timmar, alltså inte käka någonting på 3 dygn. Vill ni ha det, skriv i kommentarerna på den här videon så måste vi, alltså vi måste göra det ändå. Ja, det spelar ingen roll. Nej, vi måste göra det. Vi vill veta hypen, om den finns kvar. Ja, exakt. Det vi vet gärna göra. Nej, alltså grejen är, jag lär mig aldrig mina koder på mina grejer. Så nu har jag slagit fel kod här. Där nu har jag 2 gånger, så nu är det kvar. Kod OK, nu kör vi. Full tank. Alltså grejen är så här, jag har beställt massa grejer till streamen vi kommer köra den 20 november 16:00. Glöm fan inte bort det.
Vi kommer köra alltså den fetaste livestreamen ni någonsin har sett på Twitch. Så missa inte den, vi kommer live i 30 timmar. Jag vet inte, det är till streamen, där är till streamen. Jag kommer inte säga någonting, ni får se på streamen den 20 november, fredag, okej? Okay? Alltså missa inte det, och var där redan i 16:00, för det kommer att vara ett jävligt fett intro i början. Nej men alltså, på vägen till Saltsjöbaden får jag ett sms av Postnord. Paket från gymgrossisten finns nu hos Circle K, inga det att hämta ut. Alltså, när vi åkte därifrån, alltså kanske 5 minuter senare. Nu är vi då i Saltis här, vi ska in på Ville samt ett paket från, jag vet inte var det är från. Sen ska vi tillbaka till Ingerö och hämta ut ett till paket här. Så det är mycket far och flygande idag. Men det är så vi jobbar här idag, så let's go! Det omöjliga hände typ. Nu gick det så här, vi drog in på Willys här, skulle hämta ut paketet här. Och det fanns inte där, men det står i appen och det står överallt att paketet ska vara där, men det är inte där. På vägen hit får vi ett sms om att ett nytt paket finns att hämta ut på Circle K Ingerö. Fett otur 2 gånger, sen kommer jag på, fan vilket datum är det idag? Kan det vara så att det är fredag den 13 idag? Ja det är ju det. Men jag tänker så här, Corre, vi behövde lite koffein, eller hur? Oh, är det en jultomt här? Ja, det är en skumnisse faktiskt. Skål. Oh, satan, där är det. Får du testa nu? Aldrig, den var jävligt god. Jag kände så här, det är fredag den 13, allt går skit just nu. Fett otur, det regnar ute. Nej men jag orkar inte, så jag gick in på en liten schysst kiosk där och tänkte bara, men fan, nu är det läge att köpa 2 trisslotter. Så jag tänker, vi skrapar en varsin trisslott, så hoppas vi på det bästa nu, snälla! Vi har 2 stabila på... Jag har 2 på TV-tryss. Åh, 2 på 1 miljon i början här. Nu snackar vi, snackar om kaninen och sådär. Ja, jag tjänar ingenting. Ja, vi ses Cornelius, ha det bra. Vänta, nu ska vi se här. Okej, det här är rätt okej. Jag har 2 på 1 miljon, jag har 2 på 60 och jag har 2 på 30. Du, kolla, det här kan fan bli vinst, jag skämtar inte. Okej, vi har en på, okej, vi har en klaver. Vad fan är ens klaver? Och vi har 2 klaver. Okej, nu är det spännande. Nu, kolla. Vad betyder det? Jag vet inte, det här är spännande nu på riktigt. Då är det vinst 10 000. Woho! 30 kronor! Vänta, okej, gånger två. Ska vi gå in och kamma 60 spänn då? Vänta, jag vann ju för fan. Jag vann 2 nya trisslotter. Ska vi gå in och köpa det? Ska vi gå in och köpa 2 till? Vi går in och hämtar 2 trisslotter. 100 000. TV-triss. Helvete. Fy fan vad fullt. Gånger 10. Den här kan ju då till helvete. 90, 60, 10 000, 90, 30, 30. Ja, det är 90 spänn. Nej, 90 spänn. Gånger. Vänta, vi skrapar allting. Viktigt att skrapa allt. Gånger. En. Okej, gånger en. Så 90 spänn då? Hämta 3 nya lotter. Ska vi göra? Ja, gör det. Vi håller på att skrapa lite trisslotter här. Vi har vunnit lite, vi har förlorat lite. Vi hämtar 3 nya nu, vad tror ni? Nej, jag tror inte. Det står alltså, de är ju så här dålig reklam. För att det står så här att om någon har vunnit 10 000. Och då har någon tagit lotter. Så det är fan. Men hallå, kan inte du ta ut min trisslott? Jag har 30 här. Va? Ja, kan inte du ta... Nej. Ja. Och jävlar, och då kan inte du ta ut den eller? Nej, jag är inte 18. Aha, ska jag göra det? Ja, gärna. Är det olagligt så här på kamera typ, tänker jag? Nej, alltså du kan få den. Nej, jag får den här. Alltså nu måste vi komma hem kaninen. Ja, jag säger så här, vinner vi 100 lax då bjuder jag på en burgare. 90, 60, ja, 100 000, 60, 100 000, är det ingenting? 500. Och jävlar, på 500. Ja, ni ska veta att det är det här det händer. Här inne ska jag på 1 miljoner. Ja. Nej. Du har en till rackare kvar. Ja. Gånger en. Nej, är det minst nu? Måste köra. Jag har de magiska fingrarna här, känner jag. Ja, det är de magiska, fan det är värsta publiken. Fan vad kul. 60, 10 000, 1 miljon, den vi vet jag nog. 60, 150, 30, 1 miljon, okej. Okay. Nu är vi på sista här. Tror vi på det här? Ja, nu kör vi. Nej, vi åkte på den. Vänta. Nej, vi vann 60! Är det 2 nya lotter eller vad händer? Är det 2 nya lotter? Ja, det är 2 nya lotter. Alltså nu kör vi här. Nu rushar vi igenom med. Vilken är? Okej, det är bara god jullotter. Vet du vad, du får köra alla. Ska jag köra alla? Okej. 1 miljon. 150. Och tvn vi vet jag nog. 30 och 1 miljon. Det är tyvärr inget här. Det var 10 000. Ingenting på den. Skittråkigt att se. Jag tänker, vi kommer ju köra här tills vi har 0 liksom. 10 000. Klöver. Alltså, vad är klöver? Vet man vad det är? 10 000. 1 miljon. 30. 1 miljon. 10 000. 150. 150. Nej, det är en gång i 2. Oh, nu är det maybe the last lot liksom. 90. 30. 90 vill vi ha. Den vill vi ha gången typ 10. 1 500. 30. Klöver. Klöver. Kom igen, det är ju 30, vi vinner igen. Alltså, hur länge har ni suttit här? Jag suttit här en timme. Alltså jag hämtar ju en till liksom. Så jag kommer snart. Du får en den här jäveln. Alltså den här. Den här nu.
Alltså jag vet inte hur många, vi är på över 10 stycken tror jag. Okej, 150, 1 miljon, 30, 150, 30, 60, kör vi en 30. Vi vann 30. Gånger en, alltså. Alltså jag kommer snart igen. Men tacka, nu kör vi. Runda nummer, jag vet inte vad det är för runda. Är det någon som har koll på det eller? Det är typ runda 6, 10. Ja, det vet ni. Alltså Gene, det här är inte alla lotter vi har. Vi har ju massa innan också som vi har lämnat där borta och så vidare. Men vi kör vidare. 1000, 30, vi har 60, vi har 10 000, 10 000, 100 000, vi har 60, vi har 30, vi har TV-triss och vi har gånger 5 och där tog det slut. Där tog drömmen slut. Ja. Vad fan ska man säga? Är någon som vill donera en triss eller? Jag har 1% kvar på kameran. Ett viktigt announcement. 20 november 16.00 twitch.tv/samp2. Missa inte streamen, okej? Okay? Alright allihopa, det är dags för lite lunch. Väldigt sen lunch, det ser ni. Alltså det är mörkt ute just nu. Bättre sent än aldrig. Grejen är så här, jag vaknar fett sent. Du kanske går upp tidigare, vet du. Jag går upp mycket tidigare. Ja, jag går upp sent. Det är mycket sena kvällar. Du vet Twitch, CS, Gib, Nattgib. Nattsnack, mycket nattsnack. Så det blir sena månader, sena luncher och så vidare. Men bättre sent än aldrig, vi fänder in alla mål. Nu ska vi ha lite lunch, vi kommer ha lite ris tillsammans med chicken. Vad annars? Classic. Vi kommer köra det här riset just nu. Så det är I love Echo liksom. Men jag älskar Echo. Jag älskar ekologiskt ris. Ja, nej, nice. Men det är Icas egna. Men just nu, alltså det är fan ganska mycket ris här i. Men det är bulk liksom. Det är bulkmåltid. Så då, jag tänker att vi häller i lite till. Ja, typ så. Det viktigaste av allt. Nu får vi kavla upp armarna. Och ja, jag har tvättat händerna. Oroa jag inte. Cornelis är ju en risexpert. En risexpert? Ja. För er som inte visste om det. Men han har gått en både utbildning och en kurs. Och han har ett certifikat på det. Och ni undrar risexpert alltså. Inte jävlar. Ja men då gör vi rent riset här bara. Ni ser, det här är massa smuts och skit som inte man vill äta liksom. Då ska vi bara göra rent där riset nu då. Och sen steka på kycklingen. Och sen är det lunch liksom. Det är lunch. Alltså det känns så sjukt att säga lunch när det är liksom, det är kol ute. Enligt mina år av utbildning och professionell vetenskap angående riset så ska det här koka nu småputtra i 20 minuter. Tack för mig. Okej, det är min tur att göra lite grejer i köket nu. Så nu är det dags för lite chicken teriyaki, inte teriyaki. Men vi kommer köra kyckling, var det inne fler va? Ja, precis. Det var det. Så... Det är dags för nu. Vi har ett par här så det är till mig och Cornelius behind the camera. Så det borde ju räcka, tänker jag väl. De är tinade och klara, perfekta just nu. Vi kan lägga på dem direkt. Och riset som vi ser, om vi har en update på det, ser ut så här. Det händer lite grejer men det är fortfarande tag kvar på det. Det kommer ta en stund, det är därför vi lägger på kycklingen nu med lite lägre värme tänker jag. Allt är väl klart om typ 20 minuter kanske ungefär. Så det är väl rätt lagom. Dock med kycklingbiten är rätt tunna. Så... det kommer nog gå ganska snabbt. Sen ska vi bara försöka göra någon skön sås till det här. Eller sås och sås, alltså bara någonting. Det är lite torrt att käka kyckling och bara ris. All right, om det här har kycklingen har fått en väldigt fin färg som vi ser här. Shoutout till Cornelius som hjälpte mig en hel del här, det måste jag verkligen säga. Det jag kommer göra nu är att jag spiller lite såna här grejer på mitt finger, men det är sånt som händer. Vi kommer köra på lite sötsås i här, i stekpannan. Som vi kommer blanda runt. Tillsammans med, nu kan vi inte ta en sån där, vi får ta en sån här rackare. Och det här kommer då marinera själva kycklingen med. Det här är då i slutet man gör det. Varför vi gör det i stekpannan är för att vi vill få alltså såsen lite varm. Man kan göra jäkligt sköna såser och så vidare av alltså sweet chili sås. Till exempel blanda det med andra grejer och så vidare. Typ grädde, soja och så vidare, så blir det riktigt nice. Och jag känner typ att det är dags för käk. En review på riset då, en ärlig review Cornelius. Så det vart inte så mycket kyckling som jag förväntade mig. Så jag vet inte hur många det blir var här. Jag hade faktiskt typ exakt 4 var. Det är typ 4 var, ja. Det ser ganska snålt ut om jag ska vara helt ärlig. Om jag hade käkat själv här då hade jag tagit resterande också där på. Men nu vart det som det var. Lite grönt bara för att veganerna ska tycka om mig och kanske lämna like på den här videon. De kommer få det inte göra det, men jag kan säga så här. Ibland är jag grön och snäll liksom. Här domare har vi en måltid vi sent kommer glömma. Väldigt trevlig. Vi ska ta ett smakprov här. Och Cornelis vackra ris. Alltså, jag förstår varför du vann. Årets rismästare. Han står ju där bakom kameran, helt sinne så att säga. Jävligt gott, men vi sätter oss och käkar. Sriracha och grejer. Ja, Samer gillar ju inte stark mat. Ni som inte vet det. Alltså nej, det blir för starkt, då är det inte nice alltså. Men jag är hooked. Jag är nog beroende av sriracha. Wow! Wow! Vanligtvis brukar jag spela PS
dyra liksom. Men Xbox är... Och du ska testa Xbox alltså? Ja, det är första gången jag spelar på ettan. Eller Xbox. Eller, vad heter det? Det här är Xbox X. Nej, Series X. Series X. Xbox Series X. Ett seriöst X. Okej, det som händer just nu är att jag ska spela någon CSGO-turnering till. Jag spelade den igår, vi åkte ut första gamet. Och nu är det en till turnering som vi ska spela. Så förmodligen åker vi ut efter första gamet. Nej, jag skojar bara, vi kommer vinna skiten. Så jag ska lära det nu. Och det är det som händer. At the moment, du ska lära ett Xbox så länge. Får vi se hur långt vi kommer när CS-turneringen. Jag uppdaterar om en stund. Sen måste vi åka och hämta ut ett paket inom 2 timmar. För... De stänger klockan 8. Så, so, your match is ready, kolla. Nu kör vi. Nu är det dags. Let's go, let's game. Okej, sådär. Så då är jag och Theo på uppdrag nu att hämta det andra paketet här vid Circle K på Ingarö egentligen. Tydligen så det här paketet kommer vara... Det här ska vara gymgrossistens paket med lite olika roliga grejer. Så det här blir jävligt spännande. Jävla konung! Ah! Ah! Thank you very, very, very much. Och vi vann 16-0. Vi vann 16-0 första matchen. Det var... Ja, det var ganska... Ja, vi vann 16-0. De vann. Jag tror att jag behöver en knip där, men vi är unboxar och kollar vad vi har fått från Gym Grossisten. För grejen är, de har släppt lite nya julsmaker på sitt Whey 80 proteinpulver som jag tänkte att vi skulle testa. Jäkligt nice. Och här har vi... Okej, 725 kronor rabatt på någonting här. Hello Fresh, jag vet inte vad det är för någonting, men nice. Okej, så vi har en tröja. Oh, det här har jag fett mycket om. Det ska vara nice. Salted Caramel Whey 100. Riktigt nice, jag älskar saltet caramel. Lite vanilj, 1 kilo vanilj. Whey 100, skitnice. Och så har vi Whey 80 gingerbread cookie dough. Den ska bli jäkligt intressant att smaka. Tänker vi testa den ganska snart. Alltså nu, jag är hungrig igen. Alltså jag också. Är du också hungrig? Det var mycket ris men inte tillräckligt mycket protein. Så jag tänkte det här kan... Det där är ju perfekt då. Men ska vi testa den här då? Jag är down för att testa. Dags testa lite proteinpulver. Det här är samarbetet med gymgrossisten. Deras proteinpulver Star Nutrition. Whey 100 salted caramel. Och vi har deras julsmak. Whey 80 gingerbread cookie dough. Det ska bli jävligt intressant att se. Och kolla hur den smakar. De har flera andra julsmaker också. Det kommer finnas länk i beskrivningen. TB. När man drog till gymgrossisten på rasterna. När man var typ 15-16 bast. Double rich chocolate. Man drog alltid med moppen på rasterna. När man gick typ 7-8. Då man och köpte Whey 80, kommer jag ihåg. Det var goda tider alltså. Det var det proteinprodukt jag började med back in the days när jag började träna. Så riktigt TB-känsla. Men vi ska kolla vad de går för. De är ju nya påsar nu. Kommer ihåg deras förra påsar? Alltså, de var helt annorlunda. De var typ mörkblåa typ så här, tror jag, någonting. Men vi testar. Den här... Oh, det här luktar majs faktiskt. Luktar när det? Det här luktar pepparkaka. Det här luktar mycket mer. Okej, vi testar. Vi kör typ. Men ska vi alla testa den här eller? Ja, vi provar varje. Jag är taggad på den här. Den här känner jag. Nu, alltså, jag brukar alltid vänta upp 1-2 minuter innan jag dricker, för det är så jävla skummigt. Ja, det är. Men jag kör bara nu direkt. Du kör direkt. Skål. Den här var nice. Den var faktiskt god. Mm. Smakar pepparkaka du? Riktigt så här lagom. Pepparkakssmak. Mm. Jävlar, den här gillar jag. Den här ska jag ha i min shake på julafton. Frukosten. Yes, Theo, får vi se om vi faller an. Approver. Jag gillar ju pepparkaka, det är. Där, exakt. Ja, ja. Han halsar ju hela direkt. Jag gillar den så mycket. Och jävlar, vad fan är det? Han vill ju gaina direkt. Han bara upp protein. Det här var jävligt nice. Nej, alltså pepparkaka, det är... Det är grejer alltså. Det är något för dig. Mm, det är det. Men det gillar jag på riktigt. Ja, verkligen. Ja, men det är söt men inte jätte... Nej, det är perfekt. Det är perfekt. Och nu kolla in de här proteinpulverna så finns det på gymgrossisten. Jag har en länk i beskrivningen. Glöm inte att använda koden SAMPE20 för 20% off på allting hos Star Nutrition. Riktigt nice. Gäller mellan 16 till 19 november. Det var fett bra tryck senast jag körde en rabattkod hos Star Nutrition. Jäkligt kul att höra. Så vi kör en gång till. Så vill ni ha lite proteinpulver eller andra grejer, allt från Star Nutrition egentligen. Det kan vara kläder, det kan vara PVO, kreatin, allt möjligt. Så länk finns i beskrivningen. Det är bara in där och gör en grej och gaina lite. All right, jag ska hoppa in på game nummer 2 här. Vi spelar i kvalet nu. Och det ser ganska ljust om jag ska vara helt ärlig. Vi vann första gamet med 16-0. De vi möter nu, jag tror vi kommer spara dem, så det är nice. Det är Dust 2 här. Samtidigt som, ja, här har vi vår coach. Ja, jag är coachen. Ja, så Theo kommer säga vad vi ska göra. Cornelis kommer lira lite Xbox så länge. Yes. Så han kör lite där, Horizon. All right, det är grymt. Och gamet ser ut att startas alldeles strax. Vi väntar bara på den sista spelaren. Så vi drar en liten update alldeles strax om hur det går. Och
Yeah buddy. Vi har softat lite, vi har degat lite. Jag torskade CS-matchen med 16-14. Klockan är 8:15 nu. Vi har inte käkat någonting. Det senaste vi tog var shaken. Och jag är fett hungrig nu. Jag känner att det, jag har käkat ganska lite idag. Du vet, nu under bulk, jag brukar ändå käka typ 5-6 mål om dagen som är ganska stora varje mål. Men det har blivit ganska små mål idag. Men vi kommer käka lite grejer nu innan vi drar gymmar. Och det vi ska ta först är... Det blir de här spännande grejerna. Det här är... Vad det är för något? Det är typ bakelser, fast ändå inte. Nyttiga bakelser typ. Ja. Så som Samuel berättade så är det äggvita. Det är kvarg. Det är instant oats. Och sen så är det lite socker i. Pytta lite. Vi tar taste här. Blåbär är det också. Oh ja. Skitgoda, fluffiga, smakar blåbär och vanilj typ. Ja, det var fett nice. Hur god som helst. Shout out till morsan som gjorde de här, för det var inte jag. Så, men väldigt, väldigt goda. Finns vanilj också. Jag gillar blåbär med. Ja. Men det har också nice. De är goda. Vi räknar ut att det är ungefär 120 gram protein i den här, tror jag. De mättar typ bra. Fan, riktigt bra snack. Ja, riktigt bra snack. Ja, fett god alltså. Vi kommer överens om något nice, ganska smarrigt. Ja, riktigt smarrigt, ganska bulkigt. Vi kommer köra lite rostmackor tillsammans med ägg. Vi har 4 ägg kvar, vilket blir perfekt. Så det vi gör nu direkt är egentligen bara sätta på stekpannan. Det här är ett bra mellis snack där du får i både kolhydrater och protein. Så riktigt nice. Är det här, helt ärligt, det här är jävligt fettigt. Fast grejen är, det, jag räknar ut, det är inte överdrivet. Alltså kalorier liksom i det här, om jag ska vara helt ärlig. Alltså en sån här brödskiva, vi kommer ta 2 brödskivor var nu. Mm. Man pillar bort mitten och så vidare. Så det man då gör är att man lägger en så. Ska vi ta en till. Den här är klassiker, ni har sett den innan. 100%. Annars vet jag inte riktigt vad jag ska tro. Sen kommer äggen in i bilden. Lägger man ägget. Sådär ja. Sätter vi tillägg där, lägger i hålet där. Cherry badam dam. Låter dem vara helt enkelt, får lite fin yta. Sen kommer vi flippa på dem. Och sen är det egentligen klart, det är det man gör. Sen om man vill snuska till sig ännu mer, då kan man lägga på lite sirap eller sånt där. Men det tror jag vi skippar idag sirap faktiskt. Sirap på ägg? Ja, jag brukar göra det, det är ibland så här honung sirap. Riktigt nice faktiskt. Snuskigt. Ja, väldigt snuskigt. Men jag ska visa hur det ser ut när vi flippar sen. Tjur. Där har vi det! Gordon Ramsay, jag vet inte riktigt vem man är, men här har vi en färdig måltid. Och den här ska faktiskt du få med. Så du får den här. Jäkligt varm kommer den vara nu, som du ser den ryker, men nu kör vi. Den här går alltid hem. Jag tycker det är nice när man låter äggulan inte bli klart helt. Så den blir lite som en så. Det här är pre-workout mealen vi kommer köra. 2 rostmackor, 2 ägg tillsammans med lite stekt smör blir det. Idag kommer vi köra axlar, mage och biceps på gymmet. Mage också? Ja, jag har lallat fett mycket med Kagge senaste. Så idag blir det fan mage. Okej, okej. Men det gör jag också. Det gäller att hålla igång, det är det. Jag är fett taggad alltså. Du känner, jag blev bra mätt av det här. Det är skönt mätt liksom. Lagom. Lagom. Alltså grejen är så här, innan vi käkade den här äggmackan, jag typ nästan somnade till lite i sängen. Så jag skulle nästan behöva lite PVO, men jag känner typ, nej jag behöver typ inte det. Jag känner mig ganska pigg ändå. Och sen är klockan liksom 9 någonting nu. Så det är väldigt för sent att ta PVO och fråga mig. God jul, Samuel Stråniger önskar tomten ett paket till. Nej, åh jävlar, fan vad schysst, tack så fan. Ett till paket. God jul, Ägger V2 önskar tomten. Men, oj. Vad är det för något? Det är en hot air fryer. Oj, du har varit snäll i år, säger jag. Tacka, tacka. Tack tomten, tack, tack. Fan vad schysst han, du fick ingenting va? Vi ska fan vara glada att vårt gym fortfarande är öppet, om jag ska vara helt ärlig. Som fan, faktiskt. Det ska vi verkligen vara. Shoutout till Nordic alltså. Uff, jag är taggad på det. Let's go, let's go. Okej, vi kommer köra löpbandet. Typ 100 kalorier kommer vi köra idag. Brukar köra 150, men jag tänker att 100 blir bra idag. Eftersom det är mycket grejer vi ska köra. Det är axlar, det är biceps och det är mag också. Det ska vara slutet med 100 kalorier också. Så, yes, let's go. 100 kalorier done. Nu kör vi. Dags för axlar. Och luktar lite B-roll tror jag.
kör ett axelpress och militärpress nu. Nu blir det lite framaxlar, superset med lateral raises. Det ska vi köra nu. Vi slutsätter de två övningarna tillsammans för att krocken är ganska mycket. Vi vill hinna köra lite biceps också. Det är väl det. Jag körde faktiskt axlar på 3-4 dagar sedan. Så det är så här, för mig var det egentligen inte axel då. Men jag gjorde det bara för att kom igen, så vet jag ska köra axlar så. Nu kommer musik. Don't you know practice fucking scrims? Guess I said it too fast, I guess you didn't get the image. Yeah, you crossed the line with me like you ain't passed the line to scrims. Hey, I'm just tryna fucking leave, yeah, I got some bad intentions. Hold on, talks here, I know, yeah, sometimes I just be tripping. När man har ny tröja, man har inte tvättat den en enda gång. Så man blir helt hairy liksom. Då blir det såhär, den luddar av sig som en dåre. Så ser jag ut nu i alla fall. Niggas really tryna copy like they clones. Versace on me, oh, yeah, it's wavy on. Hey, yeah, my bitch bad to the bone. All the bro signs was down, we ain't have shit. Now we all these niggas mad, we got a bad bitch. Why it's all up in the fence, I got a bad bitch. My haters all in last, hold up, just let me laugh on it. Yes, så som vi sa förut så skulle vi pröva de här, den andra salted caramel smaken på gymgrossistan, eller Star Nutrition i alla fall. Så det blir lite taste test nu i alla fall. Nu kör vi. Gymmet stänger om typ det har redan stängt egentligen, men vi är lite coola och stannar kvar här efter stängning, så det är bara vi kvar på gymmet nu. Alltså kolla, ser ni? Ni som vet, ni vet, men den här shaken är alltså OG. Den är äldre än mitt Steam-konto som det sa. Som jag sa, den är det. Nej, jag tror den här shaken är typ 5 år gammal. Den är så riktigt OG. Nu kör vi. Den där rörelsen när du var med, va? Där fick du till det. Okej, nu kör vi. Den var fett nice ju. Alltså jag älskar den smaken. Jag älskar den smaken. Helt klart approved. Jag skulle säga att den är mer än approved. Ja, det är så pass. Mm. Alltså den här och salt caramel och vanilj smak är mina favoriter. Alltså choklad och allt det där. Jag har käkat så mycket av så här chokladproteinpulver. Det är fortfarande gott, men det är så här, jag börjar nästan tröttna på det. Ja, jag är inte ärrad än utav chokladsmaken, så jag klarar det fortfarande. Så det är min favorit, skulle jag säga. Men den här är också bra. Det är inte som att den är dålig eller något, men den är nej, jag tyckte den här var riktigt grym. Är vi nöjda med passet annars då? Alltså jag är fan helt ärligt jävligt nöjd. Det gick fan bra. Vi sket i kagge, men det blev som det blev liksom. Ja, nej, det är det. Man får ju prioritera. Alltså, vill man? Ja, då gick larmet. Så vi springer ut nu. Men glöm inte! Ja, glöm inte att larm fanet går och vi måste... Men vi måste tänka på covid. Nej, men exakt. Man vill ju prioritera lite. Vi måste prioritera biceps och axlar. Eller mage och cardio. Jag föredrar ju liksom biceps och axlar om du får det med. Jag tror alla gör det. Någonstans var vi hemma för gymmet. Vi har käk framför oss. Vi har pasta, bacon och strimlad skinka. Strimlad kalkon om jag ska vara helt perfekt där. Passet gick bra. Jag är ändå nöjd. Nu är det dags att gaina lite, käka lite. Det blev väldigt mycket pasta som ni ser här. Pasta är nice. Jag älskar pasta. Ingen sås kör vi till det här. Jag tänkte lägga på någon så här gräddsås eller lite sådär. Men jag tänker bara det är onödigt. Alltså så här, jag är ingen person som måste ha sås till min mat för att det ska kunna gå att äta. Jag gör en bulk. Jag vet, då kan man äta såser dit och datten. Grejen är så här. Det går att äta ändå. Vi skulle snacka om bulk så jag började videon och det ska vi göra nu. För att förklara bulk ganska enkelt så är det när du ligger på ett överskott av kalorier. När du dietar så ligger du på ett underskott av kalorier. Och när du maintainar så ligger du på ett kaloriintag som du varken går upp eller går ner i vikt. Utan du håller kvar i samma form helt enkelt, samma vikt. Jag bulkar just nu, det är att man går upp i vikt. Jag äter mer kalorier än vad jag gör av med om dagarna helt enkelt. Och för mig så har jag räknat ut att jag vill ligga ungefär på runt 3300 till 3500. Jag är inte jättepetig när det gäller bulk, hur mycket kalorier jag ska få i mig. Så länge jag bara äter
mer kalorier än vad jag är av med, så är jag nöjd. Sen ibland att det flyger iväg, att jag käkar 4500-5000 kalorier på en dag liksom. Det är inte nice om man gör det varje dag, men om det händer någon gång ibland, det är fine. Men jag vill försöka hålla en ganska clean bulk. Ofta så har mina bulkar alltid varit hamburgare varannan dag, om inte varje dag. Det har varit pizzor, mycket ostar, fettigt, massa såser, bea och ditten och datten. Det jag vill göra nu är väl egentligen att äta mycket av bra mat. Typ som ni såg på lunchen, det var liksom kyckling, det var mycket ris och sådär. Det var väldigt lite kyckling där, jag vet. Det var den kycklingen jag hade kvar hemma, tyvärr bara. Egentligen hade jag velat käkat Cornelius kyckling också, då hade jag varit nöjd där någonstans. Mycket av bra mat, där är jag nöjd. Egentligen så skulle jag haft någon typ köttfärs till det här. Jag hittade kalkon och jag hittade bacon. Och jag tänkte, klockan är mycket, vi gör mat snabbt. Och det är också så, varje dag är inte så lik. Alltså ibland håller man det jättebra och jättenice, cleant varje dag. I någon vecka, i flera veckor, kanske någon månad. Sen kommer det gånger det blir typ som nu liksom. Varför kör en clean bulk istället för en dirty bulk som man brukar säga. Alltså dirty bulk är när man käkar mycket hamburgare, mycket pizza och sånt där. Man skiter egentligen i vad man tycker i sig, bara om man har ett överskott av kalorier. Jag vill köra en clean bulk för att ändå försöka hålla en hyfsat bra form under min bulkperiod också. Så när jag väl ska göra en diet under våren till nästa sommar kommer jag inte behöva dieta lika länge. Men om jag hade kört en dirty bulk så hade jag kanske behövt dieta dubbelt så lång tid. Förmodligen. Jag hade lagt på mig massa onödiga fetter och kalorier som jag egentligen inte behöver, som jag inte bygger några muskler på ändå. Kan du göra en clean bulk så är det mycket bättre än att göra en dirty bulk. Sen vet jag att det kan vara väldigt svårt, det är mycket dyrare kanske till och med att köpa liksom och käka kyckling och sånt där varje dag. Det är mycket tråkigare, det är roligare idag att käka hamburgare varje dag. Jag käkar hamburgare också, det händer. Men det är att jag gör det inte lika ofta, jag försöker hålla det cleant. Så det är väl det som är tanken. Och tanken är att göra det här nu under vintern och sen under våren göra en schysst diet, en ännu bättre diet än vad jag gjorde nu i våras och försöka bygga ännu mer volym och massa. Det är väl typ det som är tanken. Det ska bli jäkligt kul och jag har aldrig gjort riktigt en clean bulk innan. Det har alltid varit dirty bulk, så det ska bli fett intressant att kolla hur det här kommer gå helt enkelt. Klockan är just nu 12 på natten, jag sitter och käkar middag, ni kanske tänker bara Samuel driver med mig, men nej. Det är så här mina dagar, min tidsrytm. Säger man så? Mitt dygn ser ut. Jag vet inte. Jag vaknar sent, jag lägger mig sent och det är så det är. Vissa dagar går jag upp tidigare, vissa dagar går jag upp senare. Idag var en sen dag, jag var uppe och streamade på Twitch igår och spelade CS till typ såhär 02-03 någonting. La mig inte först 04. Vaknade vid, vad var det, 11, 10, 11, någonstans där, käkade frukost typ 11:30. Och det är sånt händer ibland. Det är bara, jag är ärlig med er och det är så det är. Jag är inte en grabb som grupp, kanske vid 06, 07, 08 varje dag. Så efter det här käket, det här är inte det sista käket, för jag ska ta en till shake sen innan jag går och lägger mig. Det gör jag alltid. En proteinshake innan läggdags gör vi alltid. Så det här är inte the last meal. Jag kommer gå och lägga mig om typ 2 timmar. Så jag kommer käka det här, vänta typ 2,5 timme kanske. Sen kommer jag trycka in min shake och sen är det läggdags. Så med det sagt, vi käkar upp det här. Skål på er. All right, allihopa, klockan är 2:30 på natten. Nu tänkte jag ta min nattshake. Supreme Casein Vanilla Flavor. Jag kommer köra 1,5 skopor här. Nu börjar det jobbiga att den här är paj, så jag har inget locker, så jag får hålla i tummarna typ. Åh nej, fy fan. Någonting i den här stilen ser ut en hel dag när jag bulkar, när jag käkar. Som jag sagt innan, det kan se helt annorlunda ut med måltider, tider och så vidare, men det här är en typ av dag det kan se ut. Ibland går jag upp klockan 8 på morgonen, käkar frukost då, käkar tidigare lunch, tidigare middag, mellanmål, kvällsmål. Kvällsmålet nu liksom var 2:30, det brukar vara betydligt tidigare. Men det är från dag till dag, det är så det är i mitt liv. Kanske någon som undrar hur mycket protein jag siktar på att få in på en dag när jag bulkar. Och jag personligen känner att jag alltid vill dubbla min kroppsvikt i proteinintag. Så väger till exempel 100 kilo, då vill jag ge mig 200 gram protein minst. Nu väger inte jag 100 kilo, jag tror jag väger 89-90 kilo någonting där. 200 gram protein, där någonstans är jag nöjd. Har jag fått i mig det idag? Ja, det har jag. Jag brukar räkna de flesta mina måltiderna med Lifesum och så vidare för att kolla så att jag får i mig allt rätt och så vidare. Men när man har räknat och kollat allt innehåll på måltider som man käkar liksom kontinuerligt, då känns det så här, varför ska jag räkna det fortfarande varje dag? Jag har det i huvudet liksom, men så fort det är en ny måltid som jag inte har någon aning om hur mycket det innehåller och så vidare, då brukar jag alltid kolla vad det innehåller, hur mycket jag får i mig och så vidare. Som frukosten i morse, jag var lite osäker. Men resterande måltiderna så
varit på ett ungefär, så visste jag. Jag har fått i mig lite över 3000 kalorier idag. Jag har fått i mig lätt över 200 gram protein. Jag känner mig nöjd, jag har tränat. En bra dag helt enkelt. Och med det sagt tror jag vi signar ut härifrån faktiskt. Glöm inte att lämna en like på den här videon, prenumerera på kanalen om du är ny. Och glöm inte att följa mig på Instagram, Sampe vet vad heter det. Och glöm inte heller att om ni vill köpa proteinpulver, kreatin, pre-workout, instant oatspulver, allt det där, ni kan den. Så hittar ni en länk i beskrivningen till gymgrossisten Star Nutrition. Använd kod SAMPE20 för 20% rabatt fram till 19 november. Tjena tjena, godnatt.